det så att vi måste tacka för oss den här morgonen efter vi ska höra lite låt och så. Mm. Vi ses ju imorgon igen. Vi ses imorgon igen. Nyhetsmorgon är tillbaka precis som vanligt imorgon. Och så vill jag säga det att nu så påade jag ju förra låten då med Low Blue Flame. Men det kände inte bandet riktigt för att spela. Så att vi gör ett nytt försök med Low Blue Flame. Det var Bounce förra gången, eller hur? Yes. Tack för att ni... Nu kör vi. Tack för att ni har tittat. Tack så mycket. Vi ses imorgon igen. Varsågoda. På torsdag.